jag hoppas att bygger det så här. Hallå följarna och välkomna hit till min YouTube-kanal. Vi har en jätterolig video framför oss. Jag har nämligen tänkt att vi ska slå två flugor i en smäll, tänkte jag säga. Alltså, inte särskilt veganskt uttryck. Jo, men det är det vad vi ska göra. Vi ska slå två flugor i en smäll, för att jag har nämligen tänkt att vi ska göra en challenge som går ut på att jag ska sminka mig det bästa jag kan. Jag har tänkt en dewy, soft, dewy, glam look. På en timme. Jag har en timme på mig att göra en tjusig sminkning. Sen ska jag försöka återskapa exakt samma sminkning på 10 minuter. Och det sista eldprovet är att jag ska försöka återskapa sminkningen på 1 minut. Och jag har tänkt att jag i den här videon ska använda en massa Indie Beauty-produkter. För att, herregud, när lanserade vi på Indie Beauty vårt smink? Det var i april. Och det är juni nu, jag har inte visat er swatches, jag har inte gjort någon tutorial, jag... Vad är det med mig? Jag har varit så mycket, alltså vet ni, den här våren. Och idag känner jag att jag har problem med andningen också. Och jag satt och läste om KOL här på morgonen. Åh, jag får sån ångest. Ni vet, ja, skitsamma. Tänker mycket på döden också. Nej, usch, varför sitter vi och pratar om det här? Vi ska ha jättekul, hörni. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. Så jag har en spegel som står här, jag har min mobil här. Jag sätter igång den här timern redan nu, för nu har jag en timme på mig att göra en tjusig sminkning. Och jag vet inte hur jag ska fylla ut den här tiden, för att jag försökte sminka mig långsamt igår. Jag skulle på ett event med Boohoo. Jag har fortfarande samma kläder på mig för övrigt. Jo, jag försökte verkligen att ta min tid igår på mig när jag skulle sminka mig, för jag hade typ 2 timmar på mig. Nej, men alltså jag gjorde det så långsamt jag kunde, men det tog ändå 30 minuter. Jag vet inte hur jag ska fylla den här timmen. Jo, men gud, jag kanske ska säga då innan vi sätter igång att det här blir ju då reklam för Indie Beauty, eftersom att Indie Beauty är mitt lilla skönhetsmärke. Och jag kommer använda mycket Indie Beauty-produkter, inte bara Indie Beauty-produkter. Men vi sätter igång, för att det första som alla vet, det är att not to prime. It's a crime. Vi har 2 stycken primers. En som heter Pour Me Away och en som heter It's Prime Time. Pour Me Away, det är en porfyllande primer som mattar ner ansiktet också. It's Prime Time, det är en återfuktande primer som är så himla skön. Det här har blivit en av våra bäst säljande produkter väldigt, väldigt snabbt. För att den innehåller också SPF 30. Jag tror att det är dels det som folk gillar, för att då får man solskyddsfaktor, men också att den är väldigt skön på huden. Och den blir lite... Sminket fastnar på den. Jag gillar personligen inte såna här primers som man stryker på ansiktet. Jag tror att de är väldigt silikoniga, för att man blir... Det blir liksom lent på ansiktet. Och för anledningen till varför inte jag gillar dem, det är för att sen när jag lägger på foundation, då den glider. Den glider. Men så blir det inte med vår primer, utan den blir typ lite sticky. Så att foundation och det man lägger på, concealer och allt sånt där, det verkligen fastnar och sitter fast. Vi har ju ingen foundation på Indie Beauty, så jag kommer använda den som heter Born This Way från Too Faced. Concealer, och jag använder en från Tarte som heter Shape Tape. Nej men gud, alltså det är så irriterande när man känner att det är ett hundhår någonstans, men man ser det inte, så man får inte bort det. Jag får pudra in det bara. Och då har jag vårt setting powder som heter Ready Set Go Setting Powder. Det är ett fixeringspuder som väger extremt lite. Om du har följt mig sedan en tid tillbaka och du har sett mina tidigare sminkvideor, så vet du säkert att jag ofta pratar om att jag vill ha så lätt puder som möjligt. Och när man känner det så här mellan fingrarna, så vill man att det ska kännas som potatismjöl typ. Det är det bästa jag vet. När man inte känner kornen, utan man tar lite grann mellan fingrarna och så blir det bara så här lent. Och på ansiktet känns det inte. För att jag får panik när jag tar en tung foundation och så ett tjockt eller tungt puder. Och det känns som att man har en mask på sig hela dagen. Jag hatar den känslan. Utan jag vill att när jag har sminkat klart och går ut från badrummet, då ska jag glömma bort att jag har smink, för att det inte ska kännas i ansiktet. Och därför så gjorde vi vårt absolut bästa för att ta fram ett så lätt puder vi bara kunde. Och det vet jag att jag har fått en del frågor angående, för att folk undrar varför det bara är 3 grams produkt här i. Vi använder ju oss av en standarddosa. Så att den här dosan, det är ju precis lika stor som många andra sminkvarumärken använder sig av. Men vårt puder väger mindre. Volymen är densamma. Så det är lika mycket pulver här i, eller puder här i. Bara att vårt väger mindre, för att vi inte använder oss av ingredienser som är lite billigare, som talk och sånt där. Ja, så det blir lite knasigt när man räknar ut ett kilopris på ett puder. Eftersom att puder är en sån produkt som man vill ska väga så lite som möjligt. Så då är det ju snarare volymen man får gå på. Att man vill ha en viss storlek på en burk, man vill ha en viss volym. Men man vill att det ska vara så lite gram som möjligt. För man vill ju att det ska vara lätt på ansiktet.
Så det använder jag i hela ansiktet. Vi har kommit fram till bronzer. Och vi har två stycken på Indie Beauty som heter Danisa och Milou. Danisa, den är, om man kollar på dem så här samtidigt så ser man att den är ljusare än Milou. Men den är också mycket kallare. Så den brukar jag använda till contouring. Den använder inte jag för att bronza upp hela ansiktet. Och jag gör inte ens contouring varje dag. Så den som jag framförallt använder är den här som heter Milou. Och jag vill höja ett varningens finger. Ni ser hur min dosa ser ut, att den är smutsig här, eller smutsig, det är smink där, för att jag gör alltid så att jag duttet ut och sen gör jag så här, för att de här har så mycket pigment. Alla mina produkter innehåller väldigt mycket pigment och det jag menar när jag säger det är att när man gör en sån här sculpting powder eller bronzing powder, det är att man tar pigment, alltså det rena bruna färgen, och sen blandar man ut det med andra ingredienser för att fylla upp den här dosan. Och vi har använt väldigt mycket färg, så man behöver absolut inte ta mycket produkt, utan väldigt lite räcker lång väg. Nej fan, det måste jag ta när jag spray. Och jag har satt min body utanpå mina leggings. Jag går vidare på rouge, och vi har två stycken rouge. En som heter, nej men det här är inte rouge. En som heter Ines och en som heter Jasmine. Ines, åh herregud, alltså om du har lite mörkare hudton än jag har, då kommer Ines vara så fin på dig. Du ser, den är väldigt rosa, så den poppar väldigt fin. Den, och eftersom att de är så högpigmenterade så syns de verkligen på mörkare hy. För det har jag förstått. Vi gjorde så mycket research inför det här arbetet med att ta fram det här sminket. Och när jag har pratat med personer som har mörkare hudton än vad jag har, så har jag förstått att många rouge, de syns knappt. Det här kommer poppa jättefint på en lite mörkare hudton. Fin på min, typ min kollega som heter Amanda, hon kör bara det här rouget och hon är ljusare än vad jag är, och det är jättefint på henne också. Men min favorit är den här som heter Jasmine. Det är lite mer måvig ton. Jag har sminkat mig i 25 minuter, så vi har 35 minuter kvar. Jag ska köra lite ögonskugga, men jag tror jag börjar med highlighter. Och vi har två stycken. Det här är nog vår bäst, eller nog, det här är vår bäst sålda sminkprodukt, och jag kan verkligen förstå varför. De är som sagt också högpigmenterade, men de reflekterar ljuset så fint på kinden. Man behöver väldigt lite produkt. Kommer det två stycken olika färger som heter Celina och Maxine. Maxine drar lite mer åt rosé-hållet, medan Celina är mer åt det champagneiga hållet, alltså lite guldigt och så lite rosaaktigt. Men ögonskugga, vi har två stycken olika såna här små ögonskuggspaletter, en som heter Lea och en som heter Chloe. Lea är mer varmare i tonen, och sen har vi Chloe som har mer kallare toner. Jag blir ju ibland sminkad utav makeupartister, och jag har insett att jag gillar inte hur jag ser ut när jag får mycket ögonskugga. Jag tycker inte, jag känner mig inte bekväm med det, jag passar inte i det tycker jag. Så jag gillar, ni ser, det är ju väldigt lätt nu. Men jag ska också, jag ska ta vår highlighter. Ta den lite sådär i början på ögat. Ja. Det här känner jag mig bekväm i. Det här är alldeles lagom för mig. För nu känns det bara som att ögat har öppnats upp. Det är lite tjusigt skimmer där på ögonlocket. Men inte för mycket, inte för tungt. Så, jag nöjer mig så här och så går vi vidare till mascara. Vi har två stycken mascara på Indie Beauty, men jag har faktiskt bara ena hemma. Men jag har två stycken borster här. Vi har en som är mer volumizing och en som är mer lengthening och som separerar ögonfransarna mer. Och vad ska vi mer göra? Jo, men herregud, det sista, eller ja, för att jag brukar ju inte fylla i mina ögonbryn någonting. Jag har en liten brynpenna här från Nabla. Den här svansen har jag mycket problem med. Alltså den här slutet på det här ögonbrynet. Så jag kan göra lite sådär. Åh, ska vi ta lite highlight här? Det sista vi har kvar är läpparna. Och det här kommer bli jättesvårt för mig, för att vi har ju så himla mycket läppprodukter att välja mellan. Vi har tre stycken gloss. Det här är min favorit, den som är helt genomskinlig, alltså helt genomskinligt gloss. Sen har vi en som är lite mer rosa i tonen och en som är lite mer persikofärgad i tonen. Vi har också fyra stycken liquid lipsticks. De torkar matt på läpparna och sitter hela dagen. Och sen så har vi fyra stycken såna här mer vanliga läppstift, eller vad man ska säga. Varav ena läppstiftet är rött och sen är de tre andra i mer rosa, brunaktiga toner. Så nu är frågan, vad gör vi? Ibland får man ju prova sig fram lite grann, men jag tror jag kör på ett liquid lipstick i nyansen Amina. Och sist men inte minst så har vi vår
mist. Alltså det här är ju en antioxidant hydrating facial mist. Men den sprayar jag sist på mitt ansikte. För den gör ju att alla puderlager smälter ihop. Jag har inte bra hår idag. Nej, vet ni. Jag tror jag ska köra läppglans över det här liquid lipsticket. För att min tanke var ju att jag skulle ha en mer glossy look. Och vet ni, misten brukar jag alltid spraya på kroppen. För man blir lite så här. Nu har jag ju för sig highlighter här, men man, där jag inte har highlight så blir man typ lite, man ser återfuktad ut. Oj, 45 sekunder kvar bara. Så det här är då min entimmes look. Och ja, känns bra. Fräsch, men ändå sexy. Nej, jag skojar bara. Jag vet inte, den var bara fin. Bra sminkning, bra gjort. I'm back. Och nu har det alltså blivit dags för mig att försöka återskapa sminklooken som jag hade på mitt ansikte alldeles nyss, fast på 10 minuter. Och det finns inte så mycket mer att säga, så jag tänker att jag sätter igång den här timern nu. Jag är liksom klar innan 10 minuter. Jag tror så här att dels så har jag ju stor fördel av att jag har fransförlängning och tatuerade bryn, så att jag ska egentligen bara göra bas och läppar och ögonskugga. Ja, jag vet inte hur sminkningen ser ut för er på kameran, men i spegeln för mig så ser jag exakt likadan ut. Kanske att jag råkade applicera lite för mycket puder så att jag känner mig lite väl matt i ansiktet. Jag var nog lite mer glowy sist. Jag tog också mer foundation den här gången än vad jag gjorde första, för att jag bara körde direkt på ansiktet. Annars brukar jag ta en pump så här på handen så att jag inte tar mer än nödvändigt. Så kanske att jag har lite mer smink nu, trots att jag hade mindre tid på mig. Men nu är det dags att ta bort det här och så ska vi försöka göra samma sminkning en gång till, fast på en minut. Herregud, det går ju inte. Jag har 60 sekunder på mig. Jag får hoppa över foundation. Klara, färdiga. Det här går snabbare. Nej men gud, det har redan gått. Vänta. Herregud, vad stressigt det var. Åh gud, jag måste få en sekund och hämta mig. Sminket ser ju inte hemskt ut. Ni vet, det hade ju varit mycket, mycket värre ifall jag hade bestämt mig för att göra en eyeliner eller typ, ja, en läppfärg som kräver ännu mer arbete. Typ ifall man tar röda läppar, då måste man ju vara så himla noggrann vid konturen och sånt här. Det här som jag tog nu, det är ju mest bara att smeta på. Eftersom att den är så nära min egen läppfärg, så gör ingenting ifall det är ojämnt så här, för att man tänker inte på det. Jag känner mig fräsch, faktiskt. Nu ser ni förresten här på mitt bröst. Här har jag ju tagit där highlight och där har jag tagit highlighter. Men ni ser här, det här är liksom bara face mist som gör att jag ser, ni ser huden, att den ser, alltså den är inte glansig utan den ser bara återfuktad ut. Och det är nice. Okej, det var allt för mig idag. Jag hoppas att ni gillade den här videon. Kul med lite challenge, men också kanske kul att få se lite indie beauty-produkter in action och få se lite nyanser och sånt där. Om ni har frågor så får ni jättegärna skriva dem i kommentarsfältet, så kan jag göra en ny video när vi kan prata, eller om ni vill se någonting närmare, eller om ni kanske skulle vilja se mig göra en avantgarde look. Eller jag vet inte, ni kanske skulle vilja se mig sminka mig. Jag är ju inte en makeupartist by any means, men det kanske hade varit kul att se mig göra en sminkning som är lite outside my comfort zone. Jag älskar ju till exempel röda läppar. Varför har inte jag det oftare? Okej, nu lägger vi på för idag. Tack så mycket för att ni hängde med mig. Vi ses. Ciao!